Ja, var det körning i vinterlandskap i tätort och då som ni ser så är det ju stora snöhögar runt omkring. Och bakom dem kan ju naturligtvis gömma sig både barnvagnar och familjer och så. Så det vill till att smyga sig fram. Vi ska ta ut höger här och vi kör nu från en parkeringsplats. Då får vi utfartsregeln. Och då, som tur var, ingen barnfamilj. Får också betänka att när man väljer att köra ut så måste det vara längre sträcka till den korsande trafiken, eftersom de har svårare att bromsa för dig och du har svårare att komma iväg på grund av det hala väglaget. Så det är en hel del extra man får tänka på. Så att man ger både de andra en chans och dig själv en chans. För du kommer inte iväg på samma sätt som du är van vid när det är barmark. Ta höger ut och här har man väjningspliktsskylten, någon som har kört på, men den gäller ju naturligtvis ändå. Den är lite konstigt vinklad. Samma sak, cirkulationsplats, titta tidigt in och se att det är fritt. När det är barmark här så ser man tydligt att det är 2 körfält. Som ni ser gör man inte det. Och då får man helt enkelt anpassa sig till omständigheterna som råder. Det vill säga att om du nu inte kan se mittlinjen, körfältslinjen, så får du helt enkelt köra på ett sådant sätt så att andra kan tolka och förstå dig. Menandes helt enkelt att det blir kanske lite mitt i. Men vad ska man göra när inte både du själv har ingen mittlinje och de andra förstår ju det med. Vi kommer närmare oss med ett lut, en backe, och där ska vi ta till vänster. Och när det är snö före vinterväglag så kan det faktiskt vara så att du inte kommer loss. För att om du har stannat helt. Så väldigt viktigt, synnerhet så här i backar, att du behåller rull. För att stannar du så är det kanske risk att du inte kommer iväg igen på grund av hala väglagen. Så därför nu när vi ska ta till vänster i korsningen här så vill det till, det är jätteviktigt att man tittar tidigt upp. Försök behålla rullet och ha rullet med dig så att du kommer loss. För det kan vara jättesvårt att komma loss om du stannar helt och ska starta från noll. Fördelen med mörker och vinter och så här, det är ju att om någon tänder sina lampor, till exempel någon som är på väg ut, eller om man ser backljusen, om bils baksida, vita lamporna bak till, så kan du ju misstänka att en bilist är på väg ut från sin parkeringsplats. Självklart har de ju lämnat företräde åt dig, men då vet du det, för det kan alltså vara så halt så att även om de vill stanna så kan de inte. Korsningen vi närmare ska vi ta vänster, och då är det ju som finns möjligheten, så titta tidigt vänster och höger i hopp om att slippa behöva stanna. Får vi se hur samspelet här. Nu är det ju så att den här bilisten som kommer från vänster ska ju lämna oss företräde. Men han hade med uppförsbacke dessutom. Så där hade han haft det svårare att komma loss. Här var det en som tog det också väldigt lugnt för att slippa stanna. Längre fram kommer vi se en liten udda lösning i form av att vi kommer inte ha ett hinder på vår sida, men ändå med hjälp av skyltningen behöva lämna företräde. Vi ska titta på det och framförallt anledningen till det. Så att jag försöker behålla rull och inte stanna för sen starta från stillastående. Nu är det inte så mycket lut, men i alla fall försöker undvika det. Stoppplikter, då måste du ju stanna. Och det är inte så mycket, det är inte så mycket att göra åt. Det är så det är. Så jag kan snegla upp på, framförallt här kommer en liten gata som går i en backe ner mot denna gatan. Och då kan man tänka sig att även om den bilisten vill stanna och tvärnitar för allt den individen orkar med på bromsen, så stannar inte bilen på grund av det hala väglaget.
Här framme har vi en liten annorlunda lösning. Vi ska kika på den här. Så att jag kommer nu att blinka åt sidan och försöka se så att andra kan passera oss. Så att de är med på det. Ja, det vi har nu framför oss det är en busshållplats helt enkelt. Och det är en uppförsbacke där för bussen när han ska loss därifrån, när bussen ska loss därifrån. Och därför har man gjort så att vi som ligger i nedförsbacke, vi får lämna företräde åt bussen trots att det är vi, och det har inte med bussen att vi behöver lämna, utan för mötande trafiken ska vi lämna företräde enligt skylten på höger hand. Och detta för att det är enkla att vi är i nedförsbacke och kan mycket lättare komma i loss efter vi har stannat än om det kommer ett fordon och ska upp för backen, stanna för att lämna av folk vid busshållplatsen, buss då alltså, för att sen starta. Den är inte så jättelätt. Så att ibland vänder man på reglerna. För normalt sett om man tittar här framför så ser ni det att hindret är ju på motsatta sidan. Så vanliga fall skulle det vara så att det är tvärtom. Det vill säga att vi ska, eller de ska lämna oss företräde är ju egentliga tanken. Men med hjälp av skylten och de på motsatta sidan har en annan skylt som berättar att vi ska lämna dem företräde. Här har vi skylten att vi ska lämna dem företräde då. Så att ibland kan man fundera över varför man gör saker och ting tvärsom. Och det är just exakt på grund av den här anledningen som vi är i just nu. Inte jättemånga som kanske känner till, vad vet jag. Som vanligt start från väg kan se sig för att blinka ut. Så fortsätter vi helt enkelt. Och nu om det kommer med att nu kan vi inte göra så mycket åt det. Nu är vi i försmalningen. Ser lugnt ut från höger. En helt vanlig högeregelskorsning eftersom ju inte vi har någon vägmärke som säger något annat. Ska vi ut på en större led och som ganska vanligt när det är vinterväglag så kan ni ju se att någon har kört rakt in i räcket och tagit med sig skylten. Då måste du titta ut på korsande vägen om det är en huvudled, vilket är fallet här. Här har vi så då vet vi att vi ändå har väjningsplikt. Så att det är massa sådana här grejer som tillkommer nu när det är vinterväglag. Folk kör fel, kör ner skyltar och så vidare. Då måste du leta efter andra skyltar för att kunna veta vad som gäller. Vanliga skyltar kan vara halvt snötäckta. Utryckningsfordon, det är en brandstation här på höger sida. Så en hel del att tänka. Allting är inte samma bokstav. Det talar solklart som vanligt. Här vet jag om att vägen blir tvåkörfältig, men som ni ser att de flesta har ju kört efter det här spåret. Och eftersom det har fungerat misstänksamt bra för de flesta så får vi hoppas att det gör det för oss också. Titta tidigt in i cirkulationen i hopp om att slippa stanna. Och det slapp vi. Och någon som inte fick sin planering riktigt lika bra. Definitionen på ett körfält det är att det får plats 2 bilar på vägen. Alltså 2 bilar åt samma håll. Då är det 2 körfält. Definitionen är inte primärt den här körfältslinjen. Utan finns det plats för 3 bilar i bredd, ja men då är det 3 körfältigt. Och så vidare och så vidare. Kör vi ut mot centrum. Och ska se om vi kan hamna i en liten, just för utbildningens skull, lite speciell situation. Det är nämligen så att ibland hamnar man ju på gator som är uppförsbackar, som är dålig sikt, som du knappt vågar köra, som du knappt vågar rulla rakt ut på, utan utan måste ändå stanna trots att det uppförs och snö och halt. Ska vi se hur vi ska lösa den situationen. Det finns ju vissa fördelar i alla fall med snön, och det är att det ljusar upp en hel del. Vilket innebär att man ser folk, och i det här sammanhanget är det faktiskt ganska bra med att folk vanligtvis brukar vilja ha mörka kläder. De syns bättre mot kontrasten. Däremot är ju mörka kläder som den här tjejen som går över
misstänker jag i alla fall. Personen som går över här hade ju aldrig synts om det inte hade varit snö faktiskt. Det hade varit helt omöjligt. Så. Nu har vi den regeln som brukar kallas för svängningsregeln. Vilket innebär att när vi svänger vänster ska vi lämna företräde åt mötande trafiken. Här kommer vi in på en lite speciell gata. Och speciell utifrån att dels att den är smal. Får man möte så måste man använda den ytan som finns. Det vill säga att köra åt sidan. Något sånt här så att ett möte kan passera. Då har vi ju inte något. Men det gäller att tajma. Alltså det gäller att passa in varandra. Det är inte alls lätt. Så att det gäller att se långt fram vad jag behöver göra. Nu har vi den här uppförsbacken. Vi har väjningsplikt och vi ska faktiskt försöka oss på en vänstersväng. Får vi se här. Här skulle jag aldrig ha gjort om det inte hade varit för utbildning. Kan jag säga. Så, det är dålig sikt. Och hoppas nu innerligt att ingen kommer så vi kan behålla rullet. Och det slapp vi. Vad skönt att ingen kom. Hur skulle jag då ha gjort om det hade kommit någon? Ja, självklart hade jag ju varit tvungen att stanna. Så att då gör vi som så. Men nu såg ni att nu hade vi turen på vår sida. Vi kör in på den här gatan och så kör vi och vänder. Så ska vi testa den där situationen. När vi behöver stanna. Kör vi in på en gata och en sån här. Ska vi se om vi kan göra oss lite otur. Det vill säga i det här backen som vi ska upp i. Stanna. Så får vi hoppas att vi kan komma loss. Bara en sån här lite. Bara detta lilla lutet vi har precis framför oss här. Kan göra. Nu är det ju snö så lite fäste. Snökristallerna gör att däcken kan liksom få lite grepp. Men skulle här nu vara att det skulle smälta och frysa på så att det är is, då kommer vi knappt ens ut från den här parkeringsplatsen. Och det ser inte mycket ut det här lutet. Det ser inte så problematiskt ut, men det kan bli jättejobbigt. Men nu har vi snön på vår sida faktiskt. Så att då fixar däcken att få driv genom snökristallerna faktiskt. Nu är vi i den här situationen igen. Vi ska ta vänster och nu så har vi otur säger vi. Det vill säga att det kommer trafik. Och då kan det ju vara så att man blir så illa tvungen att stanna i sånt här uppförslut. Så. Nu är det jätteviktigt att du inte grips av någon panik eller något sånt där och trycker gasen i botten eller något sånt där. För då hinner inte snön fästa under däcken. Utan det gäller nu att smyga igång bilen. Nu har vi en individ som är ute på en löparrunda så att då låter vi. Och här har vi just en situation med. Och hon springer på trottoaren. Jag ville bara kolla att hon gör det. Så nu smyger vi igång här. Så däcken får fäste. Då brukar det faktiskt fungera tämligen väl. Men börja inte trycka fullt gas där. För då sitter du fast helt enkelt. Försiktigt på gasen, däcken får fäste. Och sen så tuggar däcken sig framåt. Visst är det bra med väjningspliktsskyltar som är upp- och nervända trianglar. För då kan jag ju se dess baksida. Och då vet jag också om att den vita bilen i det här sammanhanget skulle lämna oss företräde. Men som sagt jag har ett väglag. Vilket innebär att hur mycket den individen trycker på bromsen kan det faktiskt vara så att bilen inte kan stanna. Och trycker man fullt på bromsen då kan man få att bromspedalen skakar och vibrerar i högerfoten. Vad det som fungerar då det är ABSen. Det kan också låta i bilen. ABS det är alltså låsningsfria bromsar. Och de har vi jättenytta av i halt väglag. Det låter lite konstigt och det känns konstigt. Men du kan med absolut rekommendera jag ut och testa det så att när du är i en paniksituation att du då inte blir rädd för bromspedalen som skakar. Ni kommer att få testa det på risk 2:an.
Det kommer ni få göra, men risk 2 heter risk 2 av en anledning. Det vill säga att den ska komma så sent som möjligt i körkortsutbildningen. Så det är med jättestor fördel om du kan, som nu det finns möjlighet när det är vinterväglag, att testa det, bromsarna, så att du har känt det. Mjuka gasningar. Och det är samma sak, nu har vi backljusar som kommer ut. Och då ser ni det på vita lamporna bak till på den här bilen som rullar ut. Då kunde jag tidigt förstå att den tänker backa ut. Och eftersom den inte ser mig kan jag såg ju inte föraren. Och då kan jag ju räkna ut att föraren inte kan se mig heller. Trafiko hjälper dig med varje steg till körkortet. Boka körlektioner, kurser och plugga teori direkt i mobilen. Ladda ner Trafiko-appen och spara 1000-lappar jämfört med en traditionell trafikskola. Anslutande från höger ska lämna företräde, då varning för farlig korsning. Och man får ju tänka det på att de här skyltarna och de står ju uppe vår, vinter, höst, sommar. Vilket innebär att man ändrar inte dem. Så att även om det står 50 här så betyder ju inte det att man måste köra 50 i vinterväglag. Den här konstiga skylten på höger sida, 85, det är för järnvägstrafiken. Lite dumt att den står så nära vägen. Men som ni såg så hade inte den heller en röd en ring runt sig. En röd ring runt sig. Också kan det vara väldigt svårt att se grupp hastighetsmedel, alltså hastighetssänkande grejer. Och då är det ju bra med skyltar som berättar faktiskt att det är ett gupp. Så man slipper flyga över dem. Nu har vi ingenting från höger. Det ser ganska lugnt ut. Vi ser att nu finns det inte direkt något motiv att ligga och köra så att säga långsamma. 49 kör vi nu. För det är så när det gäller val av hastighet så säger ju hastighetsskylten högsta tillåtna. Men om omständigheterna säger motsatsen, det vill säga att det är mycket trafik, det är halt väglag som nu etc. Att det finns någon anledning till, och du kan motivera på ett lämpligt sätt, att du kör långsammare än hastighetsskylten, då får du göra det. Lagen är tydlig kring det där. Däremot så får du inte köra omotiverat långsamt. Det är det som står i lagtexten. Så att bara för att om jag känner att det är vackert väder, strålande solsken, sommardag och jag känner att jag vill köra i 70 på en 110-väg, ja, då är det faktiskt förbjudet, om det då naturligtvis inte är kö och så. Med trafik. Järnvägsöverfarter. Flera spår eftersom det är en extra vinkel under. Nu börjar den faktiskt att blinka, så då får vi sätta fart. En sak som är viktig när det gäller järnvägsöverfarter, det är att är det enkelspåret kan tågen komma från vilket håll som helst, höger eller vänster. Är det flerspåret som där, så får man tänka på det, och det är inte jättemånga som vet. Men det är så att tågen och järnvägen kör vänstertrafik så att man tittar åt rätt håll. Det vill säga istället för vänster, höger, vänster som vi normalt sett, så blir man faktiskt att man börjar med höger eftersom kommer från det är ett håll man inte är van vid. Först. Inga fotgängare, cyklister. Nej. Hålla väl till höger. Fördelen med snön, det är ju att de andras lampor syns väl. Samma sak här i en uppförsbacke. Titta tidigt ut nu så du slipper stanna. Där kommer ju 2 bilar minst i alla fall. Så nu tar vi det försiktigt ut så vi slipper stanna och starta från 0.
Inga fotgängare, inga cyklister, inga bilister. Voilà. Så har du inte... Det är alltid bra och viktigt, oavsett väglag och omständigheter, så det är alltid bra och viktigt att planera sin körning. Däremot så är det ännu viktigare nu när det är halt väglag. För inga hastiga rattrörelser, inga hastiga broms och gasning, utan lugnt och fint. Jag vet inte om det hördes nu eftersom torkarna gick här för fullt. Jo, när det är halt väglag så försiktig med gasen, försiktig med bromsen. Sök inte göra ryckiga rörelser med händerna och ratten då. Utan lugn och fin körning. För bilen är ju lite mer känslig, om vi uttrycker så, när det är halt. Så. Jag drar lite grann om körning i villaområde, tätt bebyggt område i vinterväglag. Vi ska bara precis svänga in.